klacken. Inget som är kvar, det bara jag och mina lakan. Därför jag bäddar dem om och om. Mina räddningar kan aldrig få mig tänka om. Kan du se demonerna som drar in mig? Hallå allesammans! Hjärtligt välkommen ska just nu vara till en helt ny skön vlogg. Som ni ser jag har gjort en liten home makeover. Som ni såg, jag gjorde samma grej i Dubai och så har jag fått en banan i ansiktet. I alla fall, mitt jävla hår blev så jävla dåligt efter ett tag. Jag var tvungen att tatuera skägget helt enkelt. Nej, men jag färgat det. Det ser lite huller om buller ut just nu. Men i alla fall, jag har legat lite nere på stranden vid Max Beach idag igen. Träffa Haidar, shootout i pluggan. Nej, men allvarligt talat, så nu ska Linnea åka och köpa ett par nya bikinitrosor och bikini. Och jag ska väl bara kolla som vanligt. Dagens outfit består av en Prada Pounce, ett par Essential Scorch, en Casablanca skjorta, Gucci-hatt, ett par Givenchy slippers och ett par Prada-briller. Och då tänker ni, din lilla jävla konsumentbag. Då tänker jag så här, ja men det är sant. Men i alla fall, det har hänt mycket den senaste tiden. Luggen kommer på måndag och jag har ordnat en sån jävla sjuk födelsedagspresent till honom. Ni kommer få se vad det är. Vi kommer filma hela dagen. Vi kommer filma med olika kameror. Vi kommer filma med två olika kameror. Vi kommer filma med den här och sen så kommer Linnea filma med den andra. Och det kommer bli total kaos. Och sen så kommer även Linneas mamma och pappa ner hit med familj. De har hyrt ett hus med egen pool och allting. La Magical. Always La Magical. Och sen kommer morsan och farsan och Chloe hit också. Och jag kan säga så här, farsan fyller i år. Och jag har slagit på stort. För så här är det. Oavsett liksom hur man känner och hur man tycker och så här föräldrar, kommunikation och såna här grejer. Man har vuxit upp och ska leka ball. Så ta alltid hand om era föräldrar. Och jag vill bara säga det här farsan, jag vet att du kollar på den här videon. Jag älskar dig, tack för allting som du har gjort. Men nu sticker vi till outleten och hoppas att du hittar något. Så kör vi! Tjum! Jag kan säga så här, det är så jävla varmt i bilen. Så kliver man ut bilen, vad luktar det då? Tivoli. Visst är den här dressen fin? Hon ser ut som Pocahontas i den. Den är riktigt fin bebis. Får se igen? Oj. Du börjar bli brun och vacker nu. Nej, jag är blek. Nej, du är jättefin. Du är jättefin om du skorna med ju. Tack. Ja. Jag älskar dig. I alla fall, idag har vi börjat att vi ska hålla koll lite mer på kosten. Så det vi ska göra är faktiskt att försöka äta 90. Det började ju ganska dåligt i morse med en avokadotoast då. Men det är väl bra? Nej, no, men jag är fortfarande sjuk. Jag känner mig riktigt sliten faktiskt. Men jag har mitt enda mission, jag ska inte äta nyttigt, men jag ska i alla fall inte äta godis på 4 dagar. Nej. Det blir svårt. Den är faktiskt, ja, den blir svår för dig. Ja. Men i alla fall, vi har ju varit lite småsjuka, eller småsjuka. Småsjuka. Först vart vi matförgiftade. Sen efter det fick jag ont i halsen och varit lite småförkyld. Men det är bättre, men man känner sig riktigt sliten i vissa sekvenser. Men i alla fall, vi kommer göra en jävligt tuff sak på Linneas YouTube-kanal ikväll. Ja. Kommer vi faktiskt göra. Vi kommer börja med en slags videopodd i ett skönt, nytt, härligt, speciellt format. Ja. Och diskutera lite. Ja, vi har fått riktigt många bra ämnen och frågor. Och så här är det att många tror ju liksom inte att folk ställer frågor till oss. Vi kommer klippa in alla frågor i videon. Och sen så ska vi försöka forma svaret så bra som möjligt. Och det kan ju faktiskt bli riktigt bra. Ja, för vi känner ju så här att det är så jävla många där hemma i Sverige som älskar det man gör. Så man måste dela med sig av allt det roliga. Ja. Nej, men det ska bli gött. Och sen när luggen kommer ner också så ska Luggen vara med på livestreamskvällarna när vi kör casino. Och sen ska vi gå ut och käka. Nu ska Luggen vara med och träna. Och sen ska vi sticka en sväng till Gibraltar och lite sådana där saker med, va? Ja. Ja, på fredag. Ja, på fredag. Men Linnea har ju bokat upp allt med. Ja, jag har fixat hela. För jag räknat med också dagarna vi ska vara bakis. Man är livrädd för alla växterna. Ja, vi kollar på någon film. Vi tänker på de här växterna nu. Vad så var det för film vi kollade på igår? Var ska du då? Ruins. Ja. Ruins. Ja, Ruins. Inte den, alltså. Nej, det var några jävla ungdomar som var nere i Playa del Carmen eller Cancun nere i, vad heter det, Mexiko. Och sen så skulle de ju besöka någon sån här jävla pissig tempelgrott och klättra upp på något tempel, vad fan det var. Maya tempel. Vi snabbspolade typ hela filmen för att det var så jävla äckligt. Ja, i alla fall det var någon klängig växt där som blev omkring. Allt. Ja, och var i deras kroppar och var i kropparna och skit. Och sen kunde den härma deras ljud och läten. Den var riktigt obehaglig. Den ena tjejen blev besatt av växten. Så hon började skära sig själv. Det var gött när de andra låg och sov. Ja. Då hade hon gått upp och stod hon och karvade sig med kniven. Hon var precis sönderskuren i rumpan. Det var sjukt. Här har du faktiskt Gant. För er som inte har varit på den här outleten, finns faktiskt ganska bra utbud. Här har vi Haket, vi har Gant, vi har Levese och vi har Guess.
Här kan man köpa lite solbrille. Ja, men det där är Guess här. Vi ska ju till Guess dam då. Sen ska vi försöka hitta, jag ska äta någon caesarsallad. Åh, oh, men man mår ju lite, jag mår ju lite småillan nu. Jag drog in med 2 stycken så här drickkvarg på en gång. Så magen var till så här iskall som den kan bli ibland. Lite småkall och chockad. Men annars är det rätt gött. Har ni någon timme över, några timmar, gå och strosa lite här. Ganska trevligt faktiskt, eller hur? Ja, det är faktiskt mycket trevligt. Mycket trevligt. Men, nu ska vi sluta snacka. Här köpte vi Chloes Givenchy-dress. Den finns på Kids Around här inne, ser ni. Givenchy. Ja, kom hit då kameran för fan. När jag pratar med dig kameran, då ska du kolla på mig. I alla fall, vi har varit inne i Guess nu och ni hittar inga badkläder. Vi har varit inne på Moncler, de sålde inga badkläder. Och nu är vi inne på Sandro. Så hittade jag så här sidensätt. Jag har köpt den här från Casablanca. Men jag tyckte att den här var lite småfett. Men det känns som de inte matchar tillsammans. Det kan faktiskt finna jävligt nice kläder här inne. Och just det, vi var inne på Karl Lagerfeld med. De hade 2 t-shirts åt en kille. Det var man inte sälla sugen på. Så jag vet ju vart vi kommer hamna. Jag behöver ha ett par nya badbrallor med. För att det här var ju mer skönare. Det här är rött ju. Nej, det här hatar hon. Vad kostar den här? 145. Det var inte så dyrt. Hemma. Luggen, saken är så här att när luggen kommer ner, han måste verkligen bli super super verkligen. För det finns så många tjejer som har stått och väntat på honom. Alltså de har stått på kö för luggen. Han är väldigt speciell här. Hittar du då, babis? Här kommer. Okej. Okay. Den här var fin. Ja. Den här var fin. Ja. Den här var fin. Ja, den var fin. Kolla, alltså den är liksom den var faktiskt fin. Så liksom där man kan säga är att du har hittat lite inspiration ifrån Blair Waldorf. Nej, men och så jag tänkte en till. Ja. Den här var söt. Den var söt. Den här var söt. Ja, den var faktiskt också söt. Den var jättefin. Ja, den var fin. Gud. Ja. Och den här var fin. Den var jättefin. Men vissa av det är mycket sidan och skit inne nu alltså. Vissa plagg kan jag inte använda på sig själv. Den här, ja. Den här var fin. Kämpa. Oj, ja. Jag kan säga så här, hennes personliga skön är skittöntig. Nej, jag ska inte säga vad det är. Jag sa bara att det var töntigt. Ja. Ja. Men jag jobbar här. På det är så jävla varmt. Vi har stannat på en liten restaurang med världens blomma bakom. Vi tänkte så här, vi ska checka lite hälsosamt nu. Så det har varit en kyckling enchilada. Nej. Nej, vad var det? Caesarsallad. Caesarsallad. Man är så jävla io nu. Ja, det är varmt då. Do without cheese. Linnea har hittat en jättefin baddräkt nu. Eller badkläder. Jo, jag står med. Den var beige. Men du står ju med... Ja. Ja, den var beige för att jag höll koll. Och det var jag som sa vad du skulle ha för storlek. Ja, det var det faktiskt. Det var det faktiskt. Så jag var liksom med. Och efter det här så ska vi åka hemåt. Sen ska vi bara ta det lugnt och sen ska vi spela in till din kanal ikväll. Om du orkar. Ja, men det är okej. Men jag tror jag har lite feber. Jag har haft ont i halsen ett par dagar som jag sa tidigare. Och det är bara nu när kvällen kommer. Om jag har varit ute och legat på stranden några timmar och sen fått en jävla massa sol på sig. Då blir man jävligt vissen alltså. Fan vad bra skägglinjen är då. Men nu ska vi mjölka i oss den här. Sen får vi ligga och avnjuta under en iskall jävla AC som bara ska blåsa på. Oj oj oj, det där ser gött. Ett litet bazon. Fan vad mörk skägget är. Vi är på en sån här Mercado nu. Vi ska handla till en sallad. Och så ska hon börja gnälla för att inte hon vill äta mer idag. Nu är det så här dags att burka upp sig nu. Du tycker att det behövs för mig? Du har ju inte ett gram. Gå inte förbi alla goda rätter nu. Ja, avokado. Ska vi ha avokado i? Ja. Jag vill ha avokado i. Ta en avokado. Sen ska vi ha ett bladhuvud. Vilket bladhuvud ska vi ha? Ska vi ha en sån här? Nej. Ha? När luggade du är här, då ska jag laga mat till jag var idag. Ska ni laga mat? Ja, vad vill ha för det här? Jag får redan allt jag vill. Fan, då har jag börjat lära dig älskling. Ja. Det här är vitkål eller salladshuvud? Salladshuvud. Men den är hård. Lättsugan. Ja, jag har väl lök hemma? Ja. Ja, det har vi. Och sen har vi de där valnötterna med. Ska vi köpa ägg? Vi har ägg. Ja, ägg och sen så köper vi ströbröd så kan jag fritera kycklingen till dig. Nej, men alltså idag vill jag äta stekt in med bara så här piri-piri-krydda där. Men, och den stekta kycklingen. Men det blir ju... Vi kan prova den en annan gång. Jag ska faktiskt prova den här nu. Den är skittuff. Det har hänt någonting med min rygg. Har du? Mm. De är lite tuffa i spann. Ja, men det här finns i Sverige också i Stockholm. Alltså Spanien har ju tagit bort legaliseringen av droger på grund av att det har blivit alldeles för svenskt.
Vad sa du nu? Att Spanien har tagit bort legaliseringen av droger för att det blir för svenskt. Jag sitter här. Is one liter naranja. Naranja. Oj, men ska vi ha lite kycklinghjärta? Vad sa du? Svamp. Gillar ni svamp? Svamp? Gillar ni svamp? Jag älskar svamp. Men vad var det med vi skulle ha? Lök? Ja, ägg har vi. Ägg har vi. Vad var det med? Valnötter har vi. Rödlök, tomat, gurka, paprika. Och det räcker va? Ja. Och sen så ska vi åka förbi den svenska butiken och köpa någon dressing. För det finns ingen dressing. Ja. Okay. Eller vänta, det är stängt. Är det? Det stänger 19. Ja. Då får vi äta det här imorgon. Gud vad fin outfit hon hade. Nej, vi äter det här imorgon. Jag vill ha mat. Men vad ska du ha för sås då? Jag vill citron. Hon var jättefin. Du får fråga outfit om hon kommer. Nej, det vågar jag inte. Jag ska bara till gymmet. Ja, sin sukkur. Alltså som bara snabbt. Så då slipper jag gå upp så tidigt imorgon. Vi går inte upp tidigt. I alla fall, kolla här. Så här ser vagnen ut. Vi har köpt en jävla massa drickkvar, kyckling och sen sallad till kvällen och lite kvarg och grejer. Så nu ska vi hemma och göra det. Jag börjar bli hungrig igen. Man hade sådana här smarta förpackningar till riset. Man fattar hur det här riset väger ligger här under. Nu ska vi berätta en sak för alla som funderar på att flytta till Spanien. Ja. Ni tjejer. Ta med er så många tamponger som ni bara kan. För det här är det enda de har i Spanien. Med någon sån här skjut. Det är bara tips. Du bara skjuter in dem i hörnan eller? Men, det är någon, alltså när du skjuter in dem blir det så här då? De är inte, de är inte bra. Alltså Spanien. Spaniens president, när du ser det här, ni måste uppgradera era tampong-game. Jag kan ta snacket. La presidente, la gemo, la tampongo, la bli bättre. To de la Scandinavia tjejo, don't follow the Indonesian la homo. Så var det färdigt. Bra. Jag bara tjej som är bra, de är skrämmer.